Rolf-Göran Bengtsson på plats här i Deodoro ridsportsanläggningen i Rio. Du har landat ganska nyligen här. Vad säger du om intrycken så här långt? Det känns bra. Flygresan hit och allting funkade bra. Akkreditering och allt var liksom organiserat. Vi kom direkt i buss, kom till villagen och nu är vi här på tävlingsplatsen. Hästarna står fint, har en fin stall. Vädret är väldigt bekvämt för hästarna här just nu, det är nästan för kallt. Än så länge ser allting fint ut tycker jag. Ja, vi har ju stallarna bara här precis bakom oss. Vad säger de förutsättningarna liksom för Unita och hur ser hon ut här efter flygresan? Alltså hon känns väldigt bra efter flygresan. Hon var pigg och glad här idag på morgonen när vi var ute och red. Och det är gott om plats, väldigt fint underlag. Många arenor att välja på som vi kan rida på. Arenan var vi inne och kikade så där lite grann bara. Ser också fin ut. Så att förutsättningarna tycker jag de är som de ska vara. Och du själv kommer fylld med självförtroende efter segrar här med Casall. Ångrar man lite att man inte kan ha stjärnhästen Casall på plats här på OS? Ja, alltså Casall är i världens form. Det är han. Det är ett beslut som vi har sedan ett par år tillbaka har fattat att han inte kommer att vara med i Rio. Nu är vi här med Unita och nu försöker vi göra det bästa vi kan utav situationen och med laget och för vår egen del. Men vi ser fram emot att komma igång. Är det ditt femte olympiska spel? Är det fortfarande lika roligt? Ja, det tycker jag. Alltså, komma till ett OS, det är någonting som man hela tiden önskar och man drömmer om. Kanske det allra första gången, det är det man minns som mest. Det var väldigt mycket när man kommer till OS-byn och ser alla andra atleter och kan åka på andra sporter och allting. Men det är lika kul varje gång, det tycker jag. Och du har ju ett OS-silver med lag och ett OS-silver individuellt här. Kan det bli en ny medalj här med laget, kanske framförallt här i Brasilien? Ja, alltså, jag tycker vi har ett bra lag. Det är många bra lag och vi vet hur det är med laghoppning. Det kan gå ens väg men det kan också gå så där lite ens andra riktningen trots att man har bra resultat. Va? Så att jag tycker allt är relativt öppen och att vi har en chans att vara med. Alla ska ha lite tur just i det riktiga momentet och de andra ska ha lite missflyt så vet man aldrig var det hamnar. Jag hoppas vi att er rutin och lite då flyt kan leda långt här i Deodoro. Vi får se. Alltså, än så länge känns det bra. Alla hästarna ser fina ut. Alla ryttarna är motiverade. Tack. All right.